2007 träffades vi på mitt jobb. Det sa bara klick, eller så. Ja, det gjorde det faktiskt. Jag såg Sandra första gången och bara kände ett sånt där band. Ett band, liksom så. Det lät som en klyscha, men det var faktiskt så. Vi har alltid lite för mycket på gång hela tiden, tror jag. Både jag och Sandra. Lite för mycket tidsoptimister. Vi är... glada framförallt, eller glada. Jag tror att allting går bara man börjar. Jag har i alla fall en sån övertygelse. Har man bara börjat så kan man alltid, då löser det sig alltid sen. Ja, jag gör ju allting i sista sekund så där. Det är liksom inte någon längre framförhållning så. Hon sparar och så sparar hon och så sparar hon och så gör hon allting sista kvällen och så säger hon jag jobbar bäst under press. Ja. Luta dig bakåt. Bra. Så. Vi diskuterar väldigt mycket. Mm. Så. Jag tycker vi ska göra så här och Sandra vill alltid om walk-in closet. Vad vi än ska bygga så vill Sandra om walk-in closet. Och säger, men, vad tror du om ett sovrum till tycker jag då? Så att vi slipper sova alla i samma rum. Nej, vi vill ha en walk-in closet. Och så säger den får inte plats så det blir aldrig någon. Huset är ganska speciellt eftersom det är kommunens minsta. Sen är det byggt på 1850-talet tror jag. Så när vi flyttade hit så såg det inte alls ut så här. Vi bestämde ju då för att bygga själva just för att vi tycker om att se när det växer fram att inte allting blir färdigt bara så som ett färdigt hus. Sen har det blivit väldigt mycket snickrande kan jag tycka. Men det, samtidigt så ser man ju vad vi faktiskt har åstadkommit. Om man sitter där ute på altan och tittar omkring sig så tänker man det här har jag gjort själv. Och man är jättenöjd med det. Det är nog den största anledningen till varför vi tog det beslutet att snickra själva. För att det, man ser vad man är kapabel till. Vi bodde ju i lägenhet innan i bottenplan och hade en liten uteplats som var så här typ 3x3 meter. Så låg vi där en kväll och rensade plattorna för det var gräs mellan dem. Så sa vi så här, om vi bara skulle ha ett hus så skulle vi ha lite så här roliga grejer att göra. Och nu har vi bott här i 5 år och grejat så vi liksom har varit liksom helt... tokiga. Ja, och varit rätt trötta på det i perioder men... Så tänker man alltid tillbaka för att men när vi satt där i den här lägenheten så tänkte vi ju ändå att vi ville ju ha detta. Och det kommer man ju ihåg fortfarande vissa gånger. Jag räknar ganska mycket, eller åtminstone en del på vad det kommer att kosta, de stora grejerna sådär. Och så sitter jag rätt mycket på Byggmax, vad heter det, på internetsidan eller webbshoppen och så tittar man lite, så kostar det och så kostar det. Jag tycker det är rätt skönt att kunna titta och se precis vad som finns och vad det kostar och jämföra lite. Det är därför vi har valt Byggmax, för att vi tycker att de har bra produkter till bra priser. Nu ska vi försöka gjuta utemöbler i betong. Sandra skulle gjuta nattduksbord först, men de blev så jävla tunga. Så att de fick någonstans bli utemöbler, eller pallar egentligen, är tanken. Så nu gör vi form till det vi ska gjuta. Till en sån betongpall då.